Okej, nu kommer del två av Bygg upp en kanin från grunden. Det har dröjt lite för att ni får leva med det i den här serien, för det är ju, jag måste ju ha min kameraman. Nu har jag Chili här som ni ser, och vi ska faktiskt visa hur man börjar hoppträna. Vi har ställt upp tre hinder här, och en nyckelgrej med det här som jag ska berätta, det är att de flesta skriver, alltså att de har problem med sina kaniner till mig, att de inte går fram mellan hindren. Och mycket kan bero på att när man börjar träna kaniner man bara tränar på ett hinder. För gör man det, då lär sig liksom kaninen att det är ett hinder och sen är det slut. Om man börjar med 3-4 hinder, då lär man kaninen få upp ett driv redan från början. Och det är väldigt bra att ha ett driv från början liksom. Och att ha ett bra driv, så man lär kaninen att fortsätta. Men hålla på med runt 6-7 hinder, det är lite för mycket, för det kan bli för mycket tankeställning för kaninen. Utan börja med liksom, ja men, 3. För 3-4, vi ska börja på 3. Man kan ju välja om man vill gå emellan hinderstöden först, men det kommer inte vi göra, för det tycker jag lite väl. Så nu har vi lagt då en på hindret längst bort där, ligger det bara en bom, den ligger inte på någon mäla. Sen hindret här i mitten, det ligger första mälan, så det är 10 cm. Och det här tredje hindret ligger också bommen nere. Så då ska vi testa att hoppa det. Och det viktiga när man alltså börjar, det är att man inte håller på för länge eller höjer och höjer och höjer. För när jag kollar på YouTube på sådana här kaninhoppningsfilmer hur man lär sin kanin hoppa, då nästan alla bara höjer och höjer och höjer och höjer. Och det är helt fel, för då gör man ju så kan inte tappa självförtroendet. Utan man ska börja lågt och kör lågt, för det kommer gynna, alltså det kommer gynna dig i längden. Har man en bra grund, då kommer det förmodligen gå bra sen också. Så då börjar man så släppa ner kaninen. Ja. Ja. Som ni ser så är ju han redan, alltså Chili är ju redan mer än 2 år idag. Men jag ska inte vad jag gjorde, han är fortfarande min bebis. Här kan man välja om man vill hoppa tillbaka igen. Det gör jag med mina kaniner. Vissa tycker att det är en nackdel för att de lär sig hoppa tillbaka. Det kommer inte jag på tävling. Men jag brukar ändå ha så pass bra kontroll på mina kaniner så att jag kan liksom bestämma vilket håll vi ska hoppa. Så jag kommer hoppa åt andra hållet också. Kan vi köra? Och att man verkligen hänger med så man inte drar i kaninen. Nu ska vi ställa upp de här bommarna på första. Så, nu har vi ställt upp alla. Nu står alla hinder på 10 cm. Så vi kör en gång till. Ja, duktig! Nu drog han ut, och det här är ganska vanligt, pigga kaniner som Chili. Och då gör man så att man korrigerar, man har inte på voltar eller så. Utan man bara korrigerar efter dem igen. Bra! Och snåla aldrig med beröm. Nu ska vi hoppa tillbaka. Som ni märker så kan ju Chili här väldigt bra, och han blir nästan lite provocerad, för att jag har ju redan... Han hoppar ju redan medelsvår, liksom, tävlingsmässigt, så att, alltså, det här är ju liksom, han undrar vad vi håller på med. För att vi är så himla enkelt på honom, men det är så här man börjar helt enkelt. Alltså, han sitter så jävla gulligt. Nu ser jag, han ut. Hello. Då är det viktigt att man liksom korrigerar om direkt och inte låter och springer tillbaka själva. För det kommer inte jag på tävling, så att vi inte håller på volta. Nu, det enda vi ska höja till nu, det är det här hindret i mitten som vi ska ställa på 20 cm. Så mycket mer så gör man inte mer. Nu har vi bara ställt upp hindret i mitten på 20 cm. Och mer så här gör man inte. Har din kanin, tycker din kanin att det är jobbigt första gången hoppa över 10 cm. Sluta där. Man ska alltid avsluta när det går som bäst. Man ska inte ta ut kaninen till 100. Man ska inte höja och höja och höja tills det går. Och låta kaninen riva och riva och riva. Utan liksom, kör lågt och så kan du hoppa 3 gånger i veckan. Och så liksom ökar man successivt. Så nu kör vi sista gången fram och tillbaka. Jaha, vad killen. Då kör vi tillbaka. Nej. Nu svängde jag in honom lite halvt. Jag hann liksom ta lite i han. Så nu står han och tänker. Och det är ganska bra vad man ska göra. Ja, duktig. Så nu fattar han beslutet själv. Han var så här, ska jag hoppa eller ska jag inte hoppa? Och så stod han och tänkte, jag bara väntade in honom. Han bara, jag hoppar. Jag behövde inte göra någonting. Och det är så man ska hålla på. Känn av kaninen hela tiden. Börja på 3 hinder. Börja, alltså, har du en kanin som är lite stirrig, börja med att bara gå igenom hinderstöd. Men det viktiga är att när man börjar hoppträna, felträningen ska sitta som en smäck. För kan du inte styra eller kontrollera din kanin i sel- eller under träningen, då kan du inte hoppa heller. För att, alltså, då kommer det bara gå fel. När kaninen liksom kan svänga, stanna och gå fram på dina signaler, då kan man börja hoppa. Och då gäller ju samma signaler, och det brukar också kaninerna förstå. Så när jag säger prr, prr, när jag ska sakta ner, då brukar de sakta ner. Så det
börja med lite mer en större rakbana och efter det lite mer krok. Så jag hoppas att det här var kul att se. Det var en ganska kort video, men det här är så basically man gör i början. Så hoppas ni tror det var kul, så hörs vi. Hej då! Hej då!